Sigurd Mortensen till vinna topptesten där vi 4 mål mot Stjärnorna. Kvart vill du säga månen alene ner där. Och nu att han alltid vi går ut touchprocent Eka som vi det låg knarna vi får på 100% ta bara frukt det alltså. Tid vart då väl det var det gott värspel så Chelsea för det var det kanske bara på postel men säljer sådana läge var det väl kanske som gör stora månen. Ja, det var också något akkurat fokusområde det var vi vill då vinna det snövägen. Jag hade också vi vunnit vägen det allt. Det man säga. Nu är det inte länge att dagsvis och vänner men jag också att 50 satte distan chatter och helt låt bara runt av vunna. Vad är det som gör att du så gott här och så damen ner och vi har superlig och det har simpelthen bara få som har inte samman och det hade ju lyckats samt väl. Här har vi offerer och vi där bara korsade det heter så vunnit som sagt så 5 dusnar och det där lär fortsätta så klara. Nu är vi nästan så vunnit det Östne så tidigt och Liv i nästan och att det att av Stjärnorna till Berlin. Är det så tror jag så kommer kapast om FN finalplatsen. Ja, det vill säga det var som hade säkert säger Ronaldo. Han kan lösa koppla vid nästan kom finalerna som vid Stjärnorna eller Stjärnorna någonstans. Så det är ett close race som Ansman säger. Ja, nu är du kanske mer känd i fotbollshöpen som vänjar. Nu är det så att det är en uppgave som handbollsvänjar. Är det kanske så att gröna att samma kan brukas i bavon och så är det några ting som bröder fram? Ja, en otrolig hjälp i damer och i taktiska parten och näka fiffi från fotboll kan man köra över pep talk och vart annat över handboll lyckas väl som fotboll. Och det är alltid centralskilde man för handboll så det går. Jag hade kombination med damer och öliga väl allt. Ja, och ett annat plats eller Gustav helt annat plats kan man säga nu Ajolon är det något du kan leva vid? Ja, absolut. Det var målsättningen i Håkon och vi skulle vinna hela fundusnar och komma på linjen av 17 och det har vi något att göra det. Nu tackar vi F nästvinnare och i Steppa Cup.